okej, han... Ja, ja, det är ont. Det är ont. Nej, men nej, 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 okej, okej. Okej, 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 okej. Okej, jag är inte hög level. Okej, nu kör vi. Han rider på en häst! Are you fucking with me? Nej, jag har bara ett vapen! Varför har jag bara ett vapen? Men jag har inte fått slå han en gång! Okej, okay, jag har inte levlat ifrån den här killen. Bra. Fucking bra. Hålla på han. Fan också, jag har ju levlat ifrån den här killen. Nu dör jag. Guys. Nej! Nej! Han någonstans nu. Oh fuck. Där är han. Nu dör jag. Ja, det där är ju den coolaste boss entrance ever in the universe of gaming i alla fall.